Ja, det blev lite uppehåll innan vi kunde färdigspela femte omgången i Medelpadsfemman. Och det gjordes med matchen Sundsvalls FF Kovland. Och jag står här med Kovlands tränare Jonas Nilsson. Ja, det gick inte vägen idag. Nej, det gjorde inte det. Jag vet inte, det känns som att vi inte är med från start och har svårt att komma igång. Men om det var ett långt uppehåll, att vi har varit lite färre på träningarna nu än på våren. Så jag vet inte, det är svårt att komma igång. Mm. Är det orsaken till att, jag tycker ni inte har nått upp i den nivå som ni borde? Nej, jag tycker vi hade ett ganska tufft spelschema i början. Alltså, mötte de tippade topplagen kändes det som. Och kanske vi skulle haft någon poäng mer där, men ja, det satt sig lite i huvudet tror jag. Mm. Efter 1-2 nu blir det kärvt att nå topp 6. Eller, ja, ni har väl inte gett upp, kan jag tänka mig? Nej, det var ju det som var målet inför säsongen. Att vi skulle nå topp 6 då och ha den bättre gruppspelet sedan. Då. Mm. Men det är många poäng kvar att spela om, så jag hoppas på att det kan vända snart och börja trilla in lite poäng. Ni hamnar i 0-2 underläge nu tidigt i andra och sen reducerar ni till 1-2 genom Håkan och Åström. Mm. Men ni hade aldrig någon riktig sylvass chans till kvittering. Nej, det känns som att det knyter sig lite. Jag vet inte riktigt vad det är. Kanske vi på sidan som inte tar rätt beslut och så här. Men jag vet inte vad det är. Det är ju någonting vi får fila på här. Och med i stort sett matchens sista spark gör de 1-3 också då. Så ja. Lök på laxen. Precis. Är det några du vill pussa för idag? Nej, men jag tycker väl att det är väl ingen som riktigt höjer sig över mängden. Det känns som att det är ganska jämnt skägg. Och jag tror vi kan lite bättre allihopa. Mm. Och nu är du på igen direkt på lördag. Kanske lika bra det? Ja, men precis. Det är väl lika bra. Och då har ni? Matfors 2 hemma på Ånäs. Mm. Ja, men då bara lycka till då. Får vi se om det blir segerintervju. Jajamän, vi får hoppas på det. Tack Jonas. Tack så mycket.